Förenkla uttrycken. Och A börjar vi. Så 5A multiplicerar vi in till 3A så har vi 15A upphöjt till 2. Sen 5A multiplicerar vi negativ B är ju negativ 5AB. Och sen den här som ofta många gör fel. Vi måste multiplicera negativ 2A hela då. Så har vi negativ 6a upphöjt till 2. Men då har vi negativ negativ, då är det positiv 2ab. Sen 4b multiplicerar med a, då får vi 4ab positiv alltså. Och sen vi har negativ 8b upphöjt till 2. Då har vi 15 minus 6. Så 15a upphöjt till 2 minus 6a är ju 9a upphöjt till 2. Och sen vi har ab minus 5ab plus 2ab är minus 3ab. Addera med 4ab är ju positiv 3ab. Nej, det är bara ab va? Minus 5ab. Ja, precis. Flipp-flopp-re. Det är bara AB. Och sen så det är med 8B upphöjt till 2. Vi kan inte göra mycket åt. Nu ska vi titta på B. Jag ska bara ta upp lite här. Så att vi får plats. Så. Då är lika med här. 7x upphöjt till 2. Och sen har vi negativ före. Men vi har två termer, två parenteser. Så vad vi kan göra är att vi behåller negativ där. Och sen tar vi en lång parentes här. Och då börjar vi att multiplicera in. Då har vi 6x upphöjt till 2. Och sen vi har negativ 2x. Sen vi har negativ 3x och sen vi har positiv 2. Där är vi klart med den. Och sen här den nästa har vi negativ 2 som vi ska multiplicera in. Så vi har negativ 10x. Sen vi har positiv 2. Förenklar vi har 7x upphöjt till 2 subtraherar med 6x upphöjt till 2. Subtraherar med 5x, adderar med 2 i parentes. Subtraherar med 10x, adderar med 2. Nu då, vi är redo med parentesen. Så vi har negativ 6x upphöjt till 2. Då har vi negativ negativ där nu då. Så positiv 5x. Och sen vi har positiv och negativ, negativ 2. Negativ 10x, adderar med 2. Nu är vi redo att förenkla ännu mer. 7x upphöjt till 2 minus 6x upphöjt till 2 är ju x upphöjt till 2. Vi har 5x minus 10x är ju negativ 5x. Och sen vi har negativ 2 plus 2 är ju 0.